Får vi se, vem ska jag vara? Jag har faktiskt inte... Jag tror faktiskt vi kör Valkyrie. Jag brukar inte köra Valkyrie så där jätteofta. Men när jag gör det så brukar det gå bra. Sledge on ping. They're droning. Jag ser dem. One on the hatch. Loading your mag. Där fick de. Det här är farligt alltså. Där dog Sledge. Där dog Buck. Last operator standing. Jag tror sista... Som sagt, det brukar gå lite bättre när jag kör med Valkyrie. De är för intresserade av att man hela tiden ska... Hela... Nook is down. Jag förväntade mig inte att se Nook där, så det var lite av en... Lite förvånande faktiskt. Lion borde bara förbjudas, men vi hade chansen att banna honom och gjorde inte det, så... Jag är mer nöjd med Clash-bannen, så... If you remain in this zone, you will be detected by hostile. Jag tänker täcka bakom mig, sådär. Vet inte vems drönare det var jag sköt, men... Aja. Jag hör ingenting åt det här hållet i alla fall. Ja, vi rör oss åt det här hållet, ser om fienden neråt är här någonstans. IQ nere! Sledge nere! Vår tur kunde inte ha överlevt hur länge som helst. Nice. Det är någon här. Fuse is gone. Trappan. Ying is gone. Op for last stop standing. Vi fortsätter åt det här hållet. Följt magasin. Går runt lite. Loading new magazine! Stannar nere. De kommer nog in den här vägen. Ska ni se.
Nej, de är inte här. I alla fall. Har någon en visual på vart sista zoomen är någonstans? Eller skjuter de bara vilt? Jag tror de bara skjuter vilt. Jag vet inte om de vet vart han är någonstans. Does anyone know where the last guy is? Nope. Copy. Just play time then. Wait, I hear him. Stairs. On the ping. Det här med hur ljud propagerar i Siege. 10 seconds left. 5 seconds to go. Well done. You're out of time.